Nyheterna avslöjar vi att den så kallade lasermannen kommer att åtalas för ytterligare 8 rån imorgon. Dessutom har polisen nya bevis som binder honom till de 5 första invandrarattentaten. Skriverierna om de nya vittnesmålen om Palmemordet förvirrar. Vi diskuterar sannolikheter. Ju fler krig, desto bättre pensioner. Svenska Freds till attack mot försäkringsbolagen som går in i Celsius. Möt också ex-proffset Joakim Nilsson i nyheterna klockan 22. TV-succén är tillbaka. Berättelsen om Emma Harts hårda väg mot framgång. If you're rich, you can do anything. En krönika om kärlek, makt och hat. I am not going to take this. Inte för vinnings skull. Seriestart på torsdag klockan 9. Nästa gång du har slut på komfort, släng inte flaskan. För nu finns det en behändare till. Häll den i den tomma komfortflaskan och fyll på med vatten. Så har du 2 liter härlig blå komfort. Och allt du behöver kasta bort är det här. Nya komfort refill. Mindre att betala. Mindre att kasta bort. Ja, det är mer än glass. Det är ett ha-begär, alltså. Magnum är så lyxigt gräddig. Det är ju godiset först. Först äter man ju av chokladen och sen så är det själva glassen. Och så ska det vara tyst och lugnt runt omkring en. Inget tjafs och chefen ska hålla sig på rummet. Det är enklare att säga kort och gott att Magnum är så förbaskat god. Man har bara ett mål, det är att äta upp den. Liksom ingenting annat får spela någon roll. Det är sånt slöseri om man måste dela med sig av. Hallå? Hej älskling, har du sett den nya osten jag har köpt? Ja, Philadelphia, är den god? God, den är krämig, fräsch, underbar på allting. Bröd, kex, baguette, knäckebröd. Mm, och på morot. På morot? Mm. Jag blir förresten lite sen idag. Jo, Philadelphia-osten du köpte, de har gjort paketen alldeles för små. För små? Bara om man har för få. Philadelphia, med den friska, milda smaken. Jag är ganska romantisk, Lai. Jag tycker om torkade blommor och sånt där. Och jag tycker man ska kunna vara avsminkad och ändå se helt fräsch ut. Dove är gjord av neutrala rengörande ämnen och innehåller en fjärdedel fuktighetskräm. Därför torkar den inte ut huden som vanlig tvål kan göra. Dove finns nu även som flytande tvål. Det som gör Dove bättre än vanlig tvål är att du känner mycket mjukare, smidigare hyn utan att vara uttorkad. Lödret är mjukt och krämigt, romantiskt på något vis. What do you need? 1 minute, 2 minutes, 3 minutes to Sweden? Please, I only need one. Only one? Call for 3 seconds. Telia Access företagskort. Ett nytt sätt att vara kund hos Televerket. Hey! You wanna go home now? Det var cirka 350 miljoner år sedan som olika djurarter klev upp på land och ändrade sina livsförutsättningar. Och ända sedan dess har djurarterna behållit sin förmåga att leva i harmoni med vatten. Dock med ett enda undantag, nämligen Homo sapiens, djuret med de största förutsättningarna och det minsta omdömet. Brezo är en smaksak och smak måste upplevas. Brezo, en njutning för alla sinnen. Waiting for Carlsberg, probably the best beer in the world.